någon på tråden. Hallå. Hallå. Ja. Hej, vad heter du? Ingrid heter jag. Ingrid, och ringer ifrån? Sandviken. Sandviken, välkommen Ingrid. Tackar, tackar. Du, den här kvällen kommer det bli fin för dig Ingrid. Ja du, det här är olidligt spännande. Det är olidligt spännande. Ser du, jubileumshjulet har snurrat igång. Och vi säger så här att minimum har du vunnit 250 000. Det är minsta vinsten. Det kan också bli en bil. Ja, en bil med 250 000 också. Det kan bli ett 1 miljonare. Men det kan också bli en 2 miljonare. Och Ingrid, ja, om du är redo, jag tar min hand, jag är din förlängda arm. Ja. Och när du känner dig redo så säger du stopp och jag trycker till. Då säger vi stopp nu. Där kom den, stoppet. Ingrid i Sandviken. Ja. Montro, ser du tv-apparaten? Jag ser tv-apparaten, jag bara säger gud så spännande. Ja, precis. Det är olidligt. Det är ju nästan som du har Gunde med oss här. Det är olidligt. Ja. Här går vi förbi 1 miljon, 2 miljoner, förbi en bil och 250 000. Men vi närmar oss. Vi närmar oss. Vi närmar oss. Och vi stannar på en Volkswagen T-Roc och 250 000. Åh, härligt. Ingrid, fattar du vilken kväll? Nej, jag fattar ingenting. Du har vunnit 250 000 i kontanter och så har du vunnit en Volkswagen T-Roc till Sandviken. Herregud. Får vi säga grattis härifrån studion till dig? Ja. Eller hur, vi säger grattis va? Grattis säger vi. Tack för att du ringde, ha det bra. Tack. Ja, hej då. Tack.